En man hade barn med sin fru som missbrukade och var inte snäll mot deras barn. En dag ringde hon socialen och polisen och anklagade honom för misshandel. Han blev även sparkad från sitt jobb för anklagelserna, så han fick bo på gatan. 2 dagar efter det såg han en gammal vän strula med hans fru, så han köpte sprit och tabletter och skulle ta sitt liv, men vaknade upp på sjukhuset. Ambulansmannen som hade räddat honom blev även en nära vän till honom, och han presenterade även en kvinnlig vän till honom. De blev ett par och hon jobbade även som advokat, så hon hjälpte honom att få tillbaka sitt barn på heltid. Han startade även ett företag där han tjänade miljoner. Så en dag när han var i kyrkan så frågade han prästen varför hans liv hade rasat som det gjorde, och prästen sa till honom att när vi träffades för 6 månader sedan så bad du till Gud om hjälp om en fin fru som inte missbrukade. Du bad om en vän du kunde lita på och att du skulle trivas på ditt arbete för du hatade. Du fick en fin fru, du fick en fin vän, och du fick ett arbete som du älskar att vara på. Gud lämnade aldrig dig.